Ja, nu är jag tillbaka och ja, mitt kött är klart. Fan vad fint. Och jag ska äta det. Och sen går vi och minar lite. Och jag tänkte att i den här avsnittet så ska jag mina. Och inget annat tror jag. Vi får se om vi kan hitta lite järn och sånt så att jag kan fortsätta bygga vidare på min farm och få riktig mat. Så vi lägger ner allt skrot jag inte behöver ha med mig i gruvan. Den där kan alltid vara bra och den där kan också vara med. Så, för då kan jag göra en sån där nere. Så då går vi. Går till min gruva. Lalalala. Shit. Det här var stort. Det var det fan. Ha. Vad var det här? Oh. Vad gör du? Vad gör du? Men. Nu kommer jag dö här. Känner jag. Bra serie. Amen. Aj! Och ni kommer. Jag kommer inte dö. Ah! Men. Jag känner att det här går bra. Ja, jag känner att jag måste typ göra ett svärd. Så vi gör så här. Så att jag kan göra ett svärd. Så. Vi behöver en pinne och två stenar. Och det var perfekt. Dags att slå till. Tydligen. Achievementet. Och varför de nu inte brinner har inte jag en aning om. Kanske någon bugg. Så. Men vad mycket monster det var. Eller ah. Så, jag överlevde igen. Helt magiskt. Tar lite till. Här kan jag. Är det här en spindel? Ser du den där? Jag tror inte som zoomar in, men jag tror fan att det är en spindel. Och bredvid spindeln tror jag det är järn, om jag inte är helt ute och cyklar. Aj, just det, han skjuter. Ja.
Där, ser ni där? Han står där. Det här nu, jag vet inte fasiken. Det var typ, vad är det? Det är järnmalm. Det är typ skruvar i det, ser ni det? Vad är det här alltså? Sänkt ut massa rör som har fastnat i marken. Just det, vad tycker ni om de nya blocken? Jag tycker lite så halvt om dem, de är ganska gamla nu, men så kommer det komma fler block i nästa expansion, jag vet inte så mycket. Vad är det? Robban, om du vet något så kan du svara mig när du ser det här, om du ser det. Så, ja. Hugga kol. Ja, det är bra. Det är riktigt bra. Jo, vad ska man göra? Händer något? Vad ska man göra? Är det kolla fortfarande? Ja, det är. Om jag får så att jag kan bygga en rustning så kommer jag göra det. För att jag har en tendens till att bli ihjälslagen och ytterligare ihjälslagen. Och det tycker jag är så jävla tråkigt. Så jag bygger nog en rustning om jag får material till det, till järnet. Och vad har vi? Vi har 14 nu, jag tror man behöver 25. Jag är inte helt vilse på det, men jag tror jag är 25. Plus att vi behöver så att vi kan hämta vatten till min farm. Jag behöver kol. Så jag hugger kol. Ja. Kol får man aldrig nog av. Så vi går ner här. Nu är det bra. Här sitter han. Så. Vad spelar ni för spel? Spelar ni Minecraft? Klar ni gör, annars vill ni väl inte titta. Eller har ni skaffat... Jag har inte köpt Minecraft än, inte vet jag. Det är ju inte sådär att... Så. Jag tror att jag ska... Ja, jag tror jag går uppåt, tror jag. Och gör ordning lite rustning till gubben. Och ser om vi hittar något bättre hål än det här. Oj, oj. Men varför trycker du upp den där hela tiden? Men... Det är kol av. Ja, 53 kol. Det lär ju räcka ett tag. Frågan är hur fan ska tas upp.
Vi går upp här. Ja, vi tycker jag. Så in här. Och vart det var nu vi kom ner. Här har kommit. Vi. Men herregud, hoppa. Så. Tog mig upp. Där står en creeper. Och vem? Ingenting har växt. Vad dåligt. Ja. Vi ska se här. Bygger lite. Vi bygger ett par facklor. Vi bygger 4 facklor. Sen smälter lite järn. Vi sätter en fackla. Vad fan fick jag den här ifrån? Döda ett skeleton, en creeper. Ja, kanske den gjorde. Jag har den i alla fall. Vart jag fick den ifrån är ju inte den stora frågan. Vi går och hämtar lite sand. Och så käkar vi upp min. Vi får här också, så. Se om. Jag behöver mat, så vad gör man? Vi får till och med testa att döda de här. Men. Så ja. Vi fick gråkanin. Är det bara jag eller vart är det? Alltså jag har typ fått en annan gång. Kolla, nu fick jag råkanin igen. Jag är jättechockad. Jag får inte så ofta råkanin när jag dödar kaniner. Så efter jag har spelat in det här och den här det här andra delen då, men när jag har spelat in det här så ska jag gå och lägga mig ett tag till. Medan det här renderar då, så ja, jag ska sova lite. Men, då är det lite sand också. Ja. Stanna, sa jag. Så ja. Så, nu fick jag lite mat av dem, så. Så här. Jag har 3 råa kaniner och han fick jag inget av dem. Oj, vi fick 16 järn av det här. Medan järnet är varmt fick vi nu. Det smälter bra här också. Så. Vad ska vi göra med det här? Jo, vi gör så här. Vi gör en hink. Gör vi. Och sen. Tycker vi. Vad får man om man typ. Kom igen. Ska vi ha mattor? Eller ska vi ha en liten matta på 6 rutor? Mm, ja, det tycker jag. Men kan man färga wool helt random? Eller vi kan testa om vi har bläck här. Vi ska se här. Vi färgar 2 till svart.
tror det. Ja, så. Men jag hade bara en bläck på sig. Det gick ju mer eller mindre lyckat. Men jag gör så nu. Nej, ingenting. Hämta lite. Som i. Nu var det här låst här, vad fan. Får. Det var nära. Här nere var. Ja. Kan laga här så att det inte rinner vatten. För att det ser fult ut, tycker jag. Så. Vad var det jag skulle leta efter? Just det, färg. Mitt minne är inte det snabbaste och kommer inte ihåg det mesta heller. Så. Vilket vatten det var överallt. En blomma. Två blommor. Här fanns ju en grotta också. Vågar jag gå in här? Titta! Det är något här. Det lyser där. En spindel där. Här är en lava. Jag stoppar inte lavan för det där kan vara en bra ljuskälla. Det är bara typ. Det är bara typ där. När det går. Aj! Ah! Håll det borta. Ja, jag bara vandrar runt här. Han var en creeper också. Det var kul för honom. Sprängde lite. Vi går upp igen för att nu hamnar jag på ett villospår. Kan vi utforska det här någon annan gång. Ja, fan ska jag säga. Jag. En förbannat seg är jag idag. Trött som fan är jag. Hungrig så jag ska gå och käka efter det här. Tänkte käka nudlar. Det känns bra. Så jag ska käka nudlar. Det är gott. Eller typ kyckling och ris. Det är också gott. Det är riktigt gott. Om ni ska bjuda mig på lunch någon gång, kyckling och ris, det är bra, det är gott. Ja, men vi säger så här att vi gör en, vart är jag nu? Shit. Oj, var är jag? Här är öknen. Där är mitt hus. Så. Ja. Hoppas ni tycker om den här serien. För att jag tycker själv att det är kul att bara gå runt och spela lite så här random. Och jag känner att jag känner mig tvingad att vara duktig. Men som ni vet så är jag väldigt dålig på Minecraft. Så jag kommer. Bokstavligen dö och ramla från berg och dö. Så det. Och skrika när det kommer fram creepers, det är min värsta fiende. Jag tror att mitt snitt på att döda en creeper är väl att tre creepers, fyra creepers har jag väl lyckats någorlunda slå ihjäl. Utan att bli skadad, men
flesta creepers har jag slagit på och sprängt och sprängt dö på mig. Och sen har jag kommit återgått och sen har det sprängts igen och så. Vad gör han här? Ser ni honom? Det är en bugg här eller? Vad gör han här? En fladdermus här. Men nu ska jag hämta lite vatten så att vi kan få lite... Åh, kolla! Bläckfiskar! Bläckfiskar! Kolla, bläckfiskar! Kolla, bläckfiskar! Så, ja. Så, nu fick vi lite svart. Sån här också. Så... Nu kan vi göra våra mattor. Så vi slutar med att göra en matta. En liten fyrkantig matta. Och sen återkommer jag i nästa avsnitt. Så får vi se vad som händer. Och jag ska bara göra mina mattor. Så går vi in här. Hur gjorde vi? Gör så. Just det, vi ska göra ull först. Så. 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 Här har vi vita mattor. Skulle vi inte ha. Men på. Går du att färga dem? Går du att bygga ihop dem? Skit också. Men vi har dem där, så att så. Fuck it, nu går jag ut på natten här. Jag ska ha min matta. Jag sprintar också, det är inte bra. Så. Ägd. Så jag ska bara upp och göra min matta. Aj. Det gjorde ont. Gjorde ont. Gjorde jätteont. Fick jag den? Ska vi se vart jag fick den. Åh. Oh. Snyggt ju. Rakt där. Så vi ska göra en matta. Nu ska vi inte göra samma fel igen. Är det så här röd färg ser ut? Gör lite röd färg. Så och så. Och så gör vi så och så. Så. Så, och så, och där, så. Så, och da. Vad är fel här? Fan, nu vart jag lost här. Det är så, det ska vara. Och så. Och så. Ska det vara så. Så. Ja, men jag går och lägger mig. Och vi hörs i nästa video.